Hej, jag har fixat en ny mick och ny mus och så vidare och... Vänta lite här. Jag har fixat en liten ny mick och så vidare, så jag tänkte bara visa lite hur det går här. Oh my god, det är som sprint lag. Fast jag gör ingenting. Dumma sak. Men ja, det är väldigt nice här. Hittar stångar som vanligt. Oh. Men inte nu igen. Så tillbaka igen. Behöver lite ännu pausa nu, vänta. Där vet jag. Och allting minst så jävla tjock. Här har vi min Enderman. Fast det är väl bäst att gå till saken direkt nu. Får. Ska ni få se på mitt admin sån här överraskningssak, festival och grej. Satan. Men seriöst. Epic lag. Haha. Shit alltså. Onödigt jobb. Du inte ljuger. Ljuger om what? All right. Ska vi se här. Liten fikapaus. Ja.
Men jag tror nog att det är bra, så hejdå.